kan betala 80 spänn för två mer och en dollar. Nu får man kosta det här. Man kostar ju den här specialisen. Vi måste väl köpa en till antar jag. Det som rosa till då, det är inte felfritt. Ja, precis. Annars blir det ingen jävla rosa. Jag kan köpa egna rosetter. Jag vet inte vad det är. Jag ska köpa massor med rosetter. Det är så man gör. Två kvar. Man ser att vi kämpar. Han hoppade före hästen.